Så 4 galoppsprång nu. Ja. Ja, bra just det här att vi rider rakt. Bra att ha konen, annars blir det så lätt att man vänder runt. Jag vet inte. Yttersidan och få med han där nu. Ytter. Och ändå ha så. Jag tittar framåt nu helt rak och bara stilla. Ja, det gör vi. Håll kvar. Bravo. Fortsätt bara. Ta tagen. Ja. Ta tagen så att du får tagen där. Det är han som är lite sned här och det är därför han red det. Det får han skylla sig själv. Rakt in nu. Ja, så ja. Jättebra där. Oj.